alltid sett likadan ut. Maten var inte god idag. På Enskedeskolan undrar elever, skolledning och föräldrar varför inte maten moderniseras. Jag går in för att hitta en förklaring. Tycker du konstigt? Ja. Är det personalen som inte vill eller orkar? Nu känns det som att det är så statiskt, så kommunalt. Är det rektorns direktiv som inte är tillräckligt tydliga? Är det känsligt att röra i grytan? 900 elever kräver ett svar. Jag heter Melker Andersson och har nöjet att driva några av Stockholms finaste restauranger. För mig finns det en rad komponenter som gör en restaurang framgångsrik. Att använda råvaror av högsta klass. Att ha en personal som älskar sitt jobb. Och det viktigaste av allt, att aldrig vara nöjd. Enskedeskolan ligger i ett område där befolkningen reser mycket och är vana vid världens alla kök. Sen flera år tillbaka har önskemål från elever och lärare funnits som en förnyelse av skolmatsedeln. Jag tycker ju att det är väldigt kul att prova nya saker. Det är det som är det roliga i det hela. Marianne basar över 5 köksanställda och en av dem är Lilly. Jag har jobbat här i 30 år, har jag jobbat här i skolan. Det är sedan 76 när de har räknat. Det enda alternativet till skolköket är skolans café. Lärarna märker när de har ätit dåligt under dagen, för de sackar på lektionen och sista lektionen fungerar inte särskilt bra. Men har rektor Anders samma önskemål som eleverna? Personligen då så är jag mycket för sån här fläsk och bruna bönor och vanlig svensk husmanskost. Jag har 3 dagar på mig att lösa deras problem. Hej Tina. Hej på dig. Välkommen hit till Enskedeskolan. Trevligt. Ja, vad har vi för status när det gäller maten? Är den... Så, ser den ut. Ja, det här känns ju som det var menyer från när jag gick i skolan på 70-talet. Ja, jag vet. Alltså, skolmat förändras inte så mycket, utan det är en stark tradition i skolmat. Vad vill du att jag ska hjälpa dig med? Det är ju inte proffskockar som jobbar här nere. Jag tror att det är ett yrke som går igen generationer också. Man är van vid den här skolmaten, det är så det ska se ut. Man kan inte lyfta blicken lite grann, tycker jag. Alltså, båda kokerskorna är ju gamla igår när man jobbat i skolköket, alltså den gamla skolan. Hej, hej. Melker heter jag. Marianne heter jag. Trevligt träffas. Ska vi kolla runt lite så man får en... grepp om hur det fungerar då. Stekbord har vi här, ja. Men den här använder ni till när ni steker fisk och så? Det kommer oftast för stekt fisk som vi använder. Och det här är det då? Ja. Köttet är kallt, varm potatis och varm sås? Ja. Okej. Det kändes ju väldigt bekvämt och halvtrött. Jag försökte väl... var lite ambitiös att komma hit och göra potatismosen där, men det blir för mycket lyft. Och... potatismoset var ju då ett stort problem här. Man kan ju inte koka potatis på grund av att det var så jobbiga lyft. Och rullar hit? Ja. Och sen och tar en sko... Alltså. För vad är lyften då? Husmor Marianne är då en erfaren kvinna. Det ser man ju också på menyerna. Tyvärr så har det väl inte hänt så mycket de sista 20 åren. Jag försöker väl att hitta på någon ny rätt emellanåt. Nu har jag inte haft någon större inspiration, jag vet inte, men det är det. Ja, Tina, vad är idén med matrådet? Idén med matrådet är ju förstås att eleverna ska få tala om och tycka till om maten i skolan. För att ta reda på barnens åsikter bestämmer jag träff med skolans matråd. Tycker ni att det är vällagat det som serveras då, är det? Nej. Det är inte al dente så att säga. Nej, det är det inte. Det är liksom mer gröt. I stort sett så tycker jag de verkar nöjda med det som serveras. Men ni känner ändå att ni får gehör för det ni önskar er? Jag vet inte. Alltså, jag tror inte att skolmaten har utvecklats så mycket de senaste... Jag vet inte varför, som du säger, det har kommit mycket utomlands i Sverige.
Men det har inte kommit till skolan än, utan det är liksom samma som det alltid varit. Ibland kan de försöka sätta in lite mer spännande mat, men det är rätt sällan. Okay. Det skulle vara kul att få testa något nytt än bara samma hela tiden. Matrådets alla synpunkter samlas i en perm hos Marianne. När jag konfronterar henne med detta blir det pinsamt för husmor. Nej, men det är lite så här också att det... Här önskar mat. Den här... Den känns ju mer traditionell än den. Mm. Om man jämför de två. Jo, men... Okej, jag börjar förstå problemet. Vi har en hel skola med elever och lärare som vill förnya skolköket. Men kökspersonalen varken orkar eller vill någonting. Helker? Ja, Anders Sjöberg. För rektor och Anders kom inte detta som någon nyhet. Ja, ja. Vi är överens om att något måste göras. Nej, men matsedeln, den får vi ju se naturligtvis. Så egentligen har du tycker att den kan förändras? Absolut, absolut. Hej Marianne. Hej, hej. Ska Anders säga någonting om vad vi... De menar på att matsedeln då är lite gammaldags, men där håller ju inte jag med i alla fall. Fast jag är ju van vid det gamla 50-tals skolköket, så att jag lever väl kvar där. Så 70 är nytt för dig, Anders? Det här mötet i köket blev ju ett stort fiasko. Vi fick inte fram någonting på grund av att Anders saboterade det genom att säga att allt var så jäkla bra. Som jag sa tidigare då, så är många elever väldigt nöjda med maten. Eftersom Anders är ju chef över skolan och ska väl företräda barnen och framföra de problem som finns till Marianne, så blev det jättekonstigt det här. Men det som vi förmedlade till Marianne var ju att det var bra. Jag tror inte hon... tycker att det är något dåligt om man säger det. Eller... Nej, det var väl jag personligen som tycker det är bra. Men du är ändå rektor. Nej, men som jag sagt flera gånger så tycker jag vi har bra mat här på Enskede skola, men den kan bli mycket bättre. Är det bättre. Känsligt att röra i grytan? Inte ett dugg. Jag är aldrig känslig för att röra i några grytor. Okay. Det är mitt jobb. För jag tror att man, i en förändringsprocess så måste man ändå vara tydlig. Ja. Det går inte att säga att det är bra. För hur ska man då kunna förändra någonting? Då så, då kommer vi imorgon och kör. Ja. Ha det bra. Ja, det är bra. Hej, hej. Hej då. Hej. Comme je regrette l'amour d'autrefois. Jag ska ju vara med och jobba lite mer idag och kanske med dagens rätt vara med och hjälpa till att smaksätta lite. Så. Men eleverna, det står ju i den permen också, de vill ha kryddigare mat. Det är inte så att man tror att de inte vill ha... Ja, men då skulle jag vilja fråga, vad är det för någonting som de menar med kryddigare mat? Men ni har inte pratat om det på mötet då? Det har inte kommit upp något förut. Men det stod i permen att det var kryddigare mat. Ja, den här permen som... Aha, ja. Mariannes lyhördhet kanske inte är den bästa. Men jag måste medge att jag blir lite imponerad. Två 60-åriga tjejer levererar 900 portioner dagligen. Men en sak gör mig lite konfunderad. Vad sysslar resten av kökspersonalen med? Det är två som gör sanda, sen vad gör ni? Vi är här ute, fixar ordning här. Men när börjar ni då? Jag börjar halv nio. Halv nio? Mm. Vad gör ni då i början? Vi fyller på, värmer upp de här och fixar ordning mjölkvagnar och bestick. Och arbetsfördelningen är som en skyddad verkstad. Man står ju där på sin kant och filar på sina grejer. Och det är ju sorgligt när de ändå är sex personer. När jag kom hit igår och ni sa att två stycken i köket, då var jag så här, åh jäklar, två i köket på 900 elever. Men sen under dagen idag, då har man ju fått se här, det är två där, plus här. Så det är sex egentligen vi pratar om. Vi pratar om sex anställda som kan laga mat. För det känns som att det blir gränser här med att på grund av att ni är bara två som ska laga mat till 900 personer, så går det inte att göra mat. Men sen kan de stå där ute och lägga upp lite hårdbröd. Och sen står de där nere och skär lite vitkål.
och tycker att livet är fantastiskt. Nu känns det som att det är så statiskt, så kommunalt, så trist och grått. Så att så här har vi alltid gjort, så här gör vi och så här måste vi göra. Det är trött och likgiltigt när det gäller förändringar. Det känns som att jag har snart pension och har gjort mitt. Och det är det största problemet tycker jag i det här köket. Man måste våga här. Man måste våga tillgodose eleverna. Om de nyss tjatar, det måste vara jobbigt att höra dem tjata och kackla och ha synpunkter. Jag har inte någon tjata. Ingenting? Nej, faktiskt inte. Jag har inte haft någon större problem med alls. Men alla de här breven som kommer, lapparna och alla möten. Jag vet inte. För det gäller ju att våga. Det gäller att våga testa. Det gäller att våga krydda. Det gäller att våga smaksätta grejer. Det gäller att våga köra lite nytt. Så att man får det. För då kan en fan inte komma på ett möte och säga att det händer inget på menyn och det är ingen bredd och det smakar ingenting. Så kör skiten nu dem där ute. Okej. Eller hur, Lille? Ja, precis. Det viktiga nu är att gå in och ge glädje och glöd i det här köket. Och få fart på tjejerna så att de känner att det här är fan skitkul. Det känns otroligt viktigt. Vi ska inte vara någon jävla trist kommunalkök här. Men... Utan här ska det vara en levande kök där vi gläds åt att laga mat. Där vi kör och där vi tänker framåt. Inte jämför med några andra skitskolor i Stockholm. Ja, det är väl ingenting att säga någonting emot det. Nej. Nej, men är ni beredda på det? Det är det. Men Marianne och Lille, säg så här. Fan vad kul, nu kör vi. Nej, jag kan inte härmas. Ja, men du måste säga någonting i den andan, tjejer. Mary. Lille börjar. Fan, då kör vi. Marianne. Ja, men det är klart att vi ska försöka att... Slå näven i bordet då. Fixa det här. Ja. Bra. Give me five. Säger mina barnbarn. Han hade lite nytänkande grejer. Det hade han. Visst är det väl många gånger man går i gamla banor. Det gör man. Man får väl tänka om. Okej, Lille och Maria. Då kör vi en enchilada och en couscous med kyckling. Och då bjuder vi in rektorerna. Och någon elev. Så gör vi provet på dem. Riktlinjerna för tillagning av skolmaten är att den dagligen ska innehålla så många delar av kostcirkeln som möjligt. Den ska dessutom gillas av alla och får inte kosta många kronor. Ett dilemma och en utmaning. Det kanske är så där lätt som man typ tror att det är. Vi får väl försöka göra så. Hur mycket av det här vill du ha i då? Hälften kanske. Hälften. Så vi får lite ekonomi på det. Den kryddar upp det med lite salt. Och den är bra att den är neutral, för den här enchiladan blir starkare. Så det är bra. Ja, vad vill du ha annars då? Nej, men annars kan man ju göra den lite chili stark och sådär. Men eftersom enchiladan är stark så behöver inte den vara. Det är bättre att den är ganska neutral. Ingen med salt? Nej, det är bra. Ja, Lille, vad tror du? Tror du kommer gilla de här rätterna, eller? Ja, det tror jag. Att det säkert blir en bra rätt. Det är kul att se hur de får upp de här yngre. Är det allt du ska ha? Du ska börja en portion nu. Inte 500 nu. Inte 500. Nej. Sådär, in i ugnen. Är det kaffe nu? Ja, mycket gott. Många koppar dricker du då? Två muggar på morgon. Marianne och Lille är ju otroligt rutinerade. Men det känns som de har liksom gått in lite i väggen. Jag måste få dem upp på tå så att de verkligen går igång här. Lystring, lystring. Detta är kocken Melker. Om 5 minuter kommer han samling i gymnastiksalen. Jag kommer tävla mot köket. I matstafett. Lars Lund. Tycker du om att tävla? Nej. Vad sa du, Maria? Nej. Men Lille kanske är en tävlingsmänniska? Nej, absolut inte. Ingen i köket? Ja, det är ju inte bra. Om jag vinner får tjejerna tvätta min bil. Vinner tjejerna kommer ni få
glass imorgon. Stafetten går ut på att göra en pannkakstårta där varje sträcka motsvarar ett utfört moment. Knäcka ägg, vispa smet, steka och så vidare. Okej. Klara. Färdiga. Gå! Ska du sköta på min bils väska? Det känns jättebra. Första blir alltid lite så här. Vilken glöd eleverna hade. Och även tjejerna hade ju en enorm glöd. Och det har man ju inte sett så mycket av de sista två dagarna i kök. Okej, jag förlorar. Tjejerna vann. Ni får glass imorgon. Ja, det är den här då. Man hör ju ekot och det låter ju för jävligt alltså här. Oj, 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 här var det liv. Det kommer inriktas på bjälklagen här, de här fyra. Ja, men då så. Vi bara kör igång. Vi kör igång. Skitbra. Ja. Mat smakar mycket bättre i en behaglig miljö. Därför ska vi nu ge matsalen ett ansiktslyft. Samtidigt ska morgondagens meny bestämmas av både nytänkare och bakåtsträvare. Vad tror du, Anders? Det ser bra ut där. Du gillar ju liksom traditionell skolmat. Hur känns det här? Ja, det är där visste jag knappt vad det var. Kycklingen ser ju vad det är där och couscous. Men vi får se hur det smakar. Ja. Jag har min favorit i alla fall. Vilken är det då? Här. Enchilada. Båda var lika goda. De var lika goda? Jag tycker den var lite stark den här. Och genom att det är ni då små som har klagat bland att det var för stark kryddad. Men att... Så det kan att, göra en mildare också. Det går ju. Så säg nu. Ta kycklingen. Ta kycklingen i alla fall. Okej, då är det 600 kycklingklubbor som vi måste börja... Ja, okej då. Jag måste säga att jag var väldigt överraskad. Jag trodde inte att det skulle gå att ordna med så här god mat. Det vi brukar få, det är skolmat. Det vi fick idag, det är mer typ så här fredagskvällsmat. Ja, alltså det är som precis. Man skulle kunna äta på helgen också. Okej, Lille, då går jag. Och sen glömmer vi stafetten. Vi försöker. Och inför morgondagen så hoppas jag att glöden håller i sig och att de är på tå. Det är viktigt att teamet funkar imorgon. Det viktiga idag är att vi jobbar som ett lag. Så vi sätter igång där med kycklingen, couscousen och grönsakerna. Sen går vi över och kör sallarna och till sist gör vi serveringen. Lilly, Marianne. Vad roligt. Vad härligt. Mössa. Oj, oj, oj. Kockrocken är en uniform. Tack. Och det är viktigt för Marianne och Lilly att visa att de är riktiga kockar och inte några pizzabagare. Det känns ovanligt med kockrock. Så, nu har vi. Schysst, nu ser ni som riktiga kockar. Jaha. Full fart nu. Hur länge har du jobbat här, Lilly? 30 år. 30? Då känner du till det här köket då? Ja. Det här köket är nytt för 10 år sedan tillbaka. Jag hade ett gammalt köpt tidigare. Så du har lite svårt att hitta här? Ja, i och för sig. Du tycker att det är lätt idag också? Ja, det är det. Så ska det låta. Alla upp på tå nu, för nu måste vi köra. 800 glassar. Hej, men Tanja. Ja. Hej, barn. Hej. Ja, man måste ju hålla vad man har lovat. Ja. Eller hur? Alla gillar glass? Ja! Okej, nu skickar du. Glöm inte att komma till matsalen. Nej. Det är viktigt att äta lunch också, inte bara glass. Eller hur? Du ska göra den. Jag ska göra mat, ja. Vi håller på för fullt. Ha det bra då. Han är så snäll! Lilla, har du smakat såsen?
Mycket god. Stark. Stark. Vad tror du om tror du kommer tycka? Barnen gillar det här, tror jag. Bra. Då kör vi på den. Upp i kastruller. Jättebra jobbat, tjejer. Farbror Melker kyckling med gult mums och tomat. Skitbra. Mm. Okej, kyckling klar. Lite kosko ska ut, va? Ska vi skära ner lite... Han har köpt en skål. Hej barn! Är ni hungriga? Okej, härmed inviger vi Enskedes skolas nya kök. Ketchupsås. När jag kom till Enskedeskolan var det en trist skolmatsal med gammal klassisk mat. Med nya rätter har vi fått tillbaka eleverna till skolbespisningen. Vi har dämpat ljudnivån och gjort matsalen mysigare. Och sist men inte minst har jag lyckats få tjejerna i köket att tänka i nya banor. Jätteroligt! Energin har kommit tillbaka till köket. Det finns mer energi där inne nu. Och kanske en annan lust. Vi får väl se om det går att bygga vidare på. Det händer mycket kring där man bryter mönster. Jag är väldigt överraskad. Man ser alla barn komma hit och man ser att det är liksom spänning i ögonen. Jag tar en bit var. Det är otroligt mycket bättre stämning. Miljön är helt annorlunda. Och maten är suveränt god. Om man skulle få så här varje dag så skulle man ju vilja gå här hela livet ungefär. Är kycklingen redan slut, David? Men man fyller på. Marianne, har du sett rektorn? Såsen är lite stark. Du kanske inte klarar det. Ja, vi får se här. Jag ska smaka på den här. Såsen var visst lite stark. Så. Jättegott var det. Det var inte alls någon fara med såsen. Jag tycker det var roligt att ha en annan som har jobbat med i köket. Vi kanske har lärt oss att göra lite... Har lite vidgade vyer vi också. Mm. Det håller jag med om. Tack för 3 underbara dagar. Tack själv. Tack. Hoppas ni också tyckte det. Ja. Tack. Lycka till och kör på. Ha det bra. Tack. Jag tror verkligen jag gjort en förändring här. Tjejerna visar en glöd jag aldrig trodde jag skulle få se. Men nu, dags att dra vidare på nya uppdrag. Så det är god mat.